Kopf. Vad är det för fel på den jävla TV:n nu då? Lite svårt att få igång den utan ström kanske. Va? Jo, men du vet, det finns ju såna här stora byggnader som försörjer samhället med ström. Kärnkraftverk. Försvinner kärnkraftverket så försvinner strömmen. Jag vill inte sitta och mysa med värmeljus, jag vill hem. Ja, men vi måste ju få i helvete ta reda på vad som händer först. Jag hämtar radion, så ser vi vad de säger. Jag sa ju åt dig att stanna! Nu har du förstört allt! Fan, ta dig. Jag har försökt att skydda dig från början. Jag har försökt att få dig att förstå! Det finns för helvete inget att förstå! George, du är sjuk. Du behöver hjälp. Du är sjuk. Kan du inte lägga ifrån dig geväret? Nej. Ta bort det sjuka från pappa. Och nu ska du ta bort det sjuka från dig. Här inne. I mitt huvud. I huvudet? Ja. De liksom bara kommer. Det börjar som en viskning här. Här i nacken. De är som framför mig. Det är som att jag kan ta på dem. På riktigt. De kommer och de vill inte lämna mig i fred. Varför vill de inte lämna mig i fred? Om jag får avbryta dig där, Jonas, så tror jag så här.